Men 1500. Vad är det man får? Kolla Karl, vi måste köra en gång. För om man får en grön, då får man... Oh my god. Nej, jag menar en purple. Jag måste visa pappa. oh my god. Tror du man kan få den? Var är vi någonstans? Hongkong. Wow. Vart ska vi flyga någonstans? Kota Kinabalu. Var ligger det? Oh. Vilka är det som reser? Jag, Liv, mamma, pappa, Liv, Vad är stället då? Hon var Amanda. Aha. Kolla Linn, om man tar upp en purple. Vad för något? Kan inte du kolla själv? Varför inte? Moonbags. Du har väl internet på din mobil? Hur ser din mobil ut? Har du fått ett nytt skal? Wow. Nytt skal där också. Vilken tur. Hej då.